Nu är vi hos Pro Bike Fit, hos Claes i Kungälv. Jag har ju cyklat väldigt länge, i typ 30 år, på landsväg i 15-20 år. Och jag har aldrig haft en Bike Fit. Det är helt bananas egentligen. Och jag har ju som kalibrerat kommit fram till, men så här sitter jag bra på cykeln och så. Men det skulle vara väldigt kul att se vad Claes har att säga om hur jag faktiskt egentligen sitter på cykeln. Om det finns något jag kan ändra på för att det ska funka bättre för mig. Så det här blir en mycket spännande dag hos Claes. Kommer på det att vi skulle se hur det såg ut innan, så jag ska inte ändra för mycket. Nej. Just det, vi skulle cykla en liten stund. Så ja. Ja. Hur känns det här? Ja, det... Ser dig själv där i spegeln? Ja, det känns bra. Ja. Hur ser det ut? Hur snarare är det? Jag tänker nog att vi kan småändra lite. Ja. Ja. Så det ska bli intressant. Ja. Om vi... Du ser så taggad ut, Claes. Ja. Och var lite ful så du inte tror att jag antastar dig. Nej, det är inte helt okej. Ja, bra. Claes gör sedan lite rörlighetstester på mig för att se hur flexibel jag är i höften, skuldrorna och hur det ser ut när jag gör en squat. Jag skulle vilja ändra på dig på cykeln. Ja. Först och främst, det är ju att jag skulle vilja flytta klossarna. Mm. Jag skulle vilja få dig att bli mer i en position av knäböjen. För vi ser ju att du sitter med extrem böjd rygg. Skjuta rygg typ. Mm. Är det någonting, alltså hur har du hamnat där? Är det sån utveckling? Eller känns det som att du blir starkare i det läget? Eller hur är din... Jag har alltid sett mig själv som att jag är lite böjd rygg liksom. Jag har ju så dålig hållning också liksom. Överlag liksom. Att jag svankar lite så här liksom. Så jag tror att när man sätter sig på cykeln, så nu kanske jag sträcker lite på mig, men i vanliga fall så svankar jag lite grann liksom sådär. Ja. Och då på cykeln så blir det bara, det känns bra liksom, sådär. Sen behöver inte det vara, jag ser ju att det är väldigt kutryggig liksom. Mm. Ja. Men det är en sån du har lagt märke till själv menar. Så det är inget så här så du tänker, wow, är det så? Nej. Nej, bra. Skulle du ha en, för tanken är när jag försöker göra bikefit så är det så här att man har lite grundregler man vill gå efter. Och det är ju det här att en stor del i en bikefit är att man vill försöka få med stor muskulatur. För det är det som driver cykel. Så man tänker stor muskulatur, säte, framsida, baksida. Och i ditt fall så är ju inte sätet riktigt så påkopplat som man vill. Och du har, som du sa, inte speciellt long reach. Men du sitter heller ändå inte riktigt fram i reglaget. Så lite stelhet som man kan jobba på. Så det jag skulle vilja ändra, det är ju lite hur du agerar på cykeln. Så om man tänker att det är grundkonceptet, vad vi försöker ändra på idag. Mm. Och det kommer inte kännas bra imorgon. Nej. Men att man har en idé om varför, är du med? Sakta men säkert. Mm. Så vi kan köra på det? Ja. Mm. Så jag börjar med skorna. Ja. Vi borrar inte om dem idag, vi bara flyttar dem sina punkter. Borra om? Så mycket? Shit. Har de på hälen istället? Ja, det är inte alla som har prövat det. Bikefit 2.0 nu. Ja. Nästa episod. Okej. Okay. Lite chockad nu va? Nej. En aning. Ja. Han flyttar alltså bara klossarna typ 3 centimeter ish. Nej. Jo, det är två centimeter i alla fall. Så långt bak det går. Så långt bak, så långt ut med skon från veven som möjligt. Ja. Är det vi kan justera. Och den här är ju egentligen bara för att man ska kunna lita på hålbilden som är i skon. Så att man vet att höger och vänster... Alltså är i samma position på det sättet. Sen det. Vad du gör, så det kan man ju ändra efteråt sen. Alltså hur vi nu beter oss med de här 2 graders float-skillnaden som vi har. Mm. Så startpunkt. Får jag också fråga, varför vill du ha den så långt ut som möjligt?
För att jag vill, det vi började att titta på lite när du satt på cykeln, det är ju egentligen vad din höftbredd är. Och vill att den överensstämmer någorlunda med din fotbredd. Mm. Så att eftersom vi har ett givet avstånd, alltså på en cykel, på en landsvägscykel. Mm. Sen att det skiljer lite med vilket V-parti. Vilken menar Q-faktor? Ja, precis. Mm. Och sen naturligtvis då vad det skiljer i vilken pedal och var man sätter kloss. Mm. Så utgångsläge sen för vad vi vill leta, till exempel då i sitthöjd, är ju då vad utgångsläget i klosspositionen är. Mm. Och det är ju därför det är bra att inte byta skor för mycket. Sen när jag tänker att jag kommer att börja ändra lite saker på cykeln bara från det vi såg. Ja. Så jag kommer att sänka din sadel lite. Oj! Jag kommer att tilta sadeln. Oj! Jag kommer att ta upp styret lite. Ja. Själva vinkeln, ner med reglagen. Oj! Och jag kommer nog troligtvis att höja den sista spacen som är också. Så jag är lite en meck, ett litet meck-scenario. Ja. Ja. Du sänker så mycket, alltså, en centimeter. Grejen är att vi gick bak relativt, inte 3 centimeter då, men vi gick bak relativt mycket med klossarna. Okej. Okay. Och då blir det ju att vi är tvungna att sänka. Okej. Okay. Så vi får längre väg till pedalen. Ja, ja, ja. Så. Tänker man inte på. Jag har ju tagit bort klossarna innan och det blev katastrof. Jag fick jätteont i knäna. Inte fattade jag att jag var tvungen att sänka sadeln också. Hur kunde jag? Claes har också godkänt cykel, skor och sadel. Får väldigt väl godkänt. Det är bara cyklisten vi ska... Det ska jag på. Så jag ska köra mer med min watt i tanken. Ja. Så innan vi sätter igång nu då så ja. Tänker vi... Så sadeln är tiltad. Ja. Sadeln är sänkt. Ja. Kanske inte räcker, det får vi se naturligtvis. Ja. Så vi tänker att du försöker då agera... Lite som vi gjorde i den här delen, alltså du vet med knäböjen. Ja. Att du tänker där jag mer. Ja. Och sen så tänker vi att vi har en rörelse i den här, om du har raka armar. Ja. Och så tänker vi lite... Kan du kanske vara lite där jag, så. Och så har vi då den här, precis det vi gjorde på backen. Mm. Där någonstans, snyggt. Och så går vi upp lite, att du hittar ett, bara så du vet att vi inte får för mycket handspänning. Mm. Nu känns det här, nu tror jag du ska bara slappna av igen en gång. Ja, precis. Och sen så bara börjar vi cykla lite försiktigt så ser vi sen var vi landar. I-klickningen gick dock jävligt bra. Lite för bra kanske. Gud vad spejsat. Om du ser dig själv nu i spegeln. Oj, det var inte alls samma dem. Hur, om du bara får ett antal minuter, alltså ja. Nu när vi pratar under tiden. Du kommer inte kunna ändra det här, alltså du vet, från max skjuta rygg till att komma hit fram. Men om man nu tänker att det är ett mål ja. Över tid, är du med? Ja. De här påkopplingsövningarna innan man åker ut, ha det som tanke. Och sen ja. Försöker när man är ute och inte vara för duktig. Utan om man tänker att man faller tillbaka till sin gamla position. Över ett antal kilometer eller minuter ja. Eller vad man nu vill välja. Och sen så i nästa del så bestämmer man sig från den kyrkan till den vänstersvängen, vad det nu kan vara. Ja. Så agerar jag, om vi tänker att den här delen försöker vi bli mindre krummig, om du förstår mina. Just det. Om du kommer upp igen, raka armar och sen så faller du ner mellan skulderbladet. Där ja. Det ser ut som nästan en rak rygg. Det ser helt bisarrt. Ja, men om du, vad känner du nu? För lite problemet innan när du då skjuter rygg max, det är ju att det blir långt till styret. Ja. Känner du det till reglagen? Men nu ja. Känner du att det är inga problem att komma in i reglagen, tror jag. Du hamnar inte i hörnet, precis. Nej. I det här släckbrödernas hörn. Precis. Alltså, jag ska inte säga att det är så, men det känns ju spontant som att jag... aktiverar den här lite mer. Mm. Den framförallt hoppas jag. Ja. Den var nog mer innan. Ja. Så förhoppningsvis den och den. Ja. Ja. Det känns spontant. Det känns som att man får
lite mer kraft i trampet. Mm. Yeah. I och med att klossen är lite längre bak. Mm, det får man inte. Nej, okej. Okay. Det känns så i alla fall. Det var bra du tog upp det, för det är ju en sån allmän missuppfattning. Ja. Att man tänker att när jag flyttar klossen så blir jag starkare. Ja. Men du kan inte trycka med mer än vad du har. Vi kan få ut mer effekt. Ja. För att vi får ut mer av vad du har, men du blir inte starkare. Nej. Du står med. Nej. Så poängen varför man flyttar klossen då, du kan stanna till en gång, det är ju att under knät, all muskulatur under knät, även om vi ser så här vad muskler är involverade och alltså vad vi har mätt så där, så är det ju inte riktigt alltid vad som är, alltså väldigt mycket muskler kan vara involverade, men de behöver inte vara producerande. Nej. Så det som händer egentligen när man cyklar, det är ju att det som driver sitter ovanför knät. Ja. Det som sitter under knät stabiliserar. Ja. Vi kan inte någonstans tänka, nu ska vi göra ett frånskjut. Nej. Det är helt omöjligt på cykeln att vi, åh jävlar, nu ska vi här sticka iväg. Det går inte. Precis. Utan det man får problem med här då, som när man blir trött och man får kramp och allting, det är ju egentligen vad det har tagit emot och vad som kommer upp. Ja. Ja. Så, flyttar bak, minskar belastningen. Mm. När man flyttar bak så ändrar vi då balanspunkten. Mm. Och den tror jag du kan uppleva som en skillnad i, alltså att man tycker att man är starkare. Ja. Förhoppningsvis då lite det vi ändrade i vinkel. Mm. Alltså lite mer aggressiv bäckenvinkel, höftvinkel. Och sen att vi försöker tänka att det ger oss en bättre andningskanal och att det ger oss mer längd på cykel. Mm. Om du håller igen i reglagen. Om du tänker att du överdriver en gång. Alltså du vet att du försöker sitta väldigt så som jag vill. Mm. Om du tänker lite rakare armar. Där någonstans, ja. Så man tänker att man alltid hittar läget först med raka armar. Och sen bockar. Sen hittar man vad man nu vill att som ska tas upp här nerifrån. Liksom. Just det. Så man tänker, om man har en liten regel då, så är det ju att bakom skulderbladet så vill man att den lodlinjen ska gå åtminstone genom V-partiet. Mm. Och det gör den nu. Om du nu hade satt dig i släckhörnet och skjutit rygg så är du lätt 2 centimeter bakom. Okay. Så det som blir intressant sen på egentligen alla discipliner när du nu cyklar, som du sa, som du hade fler, att om man tänker i det här läget så kommer balanspunkten att förflyttas. Mm. Så hur du hanterar cykeln utan att man egentligen har ändrat någonting på cykeln förutom dig. Hur det känns, alltså när du tar kurvor och du gör lite, alltså du vet, i en klunga. Mm. Det är väldigt intressant. Mm. Kanske inte kommer kännas bra imorgon. Nej. Eller ikväll. Nej. Kommer säkert kännas för jävligt. Ja. Ja, absolut. Men det, om du nu testar igen bara. Om du, är det någonting som stör dig i det nya förutom att det är nytt? Du har en väldig tendens att kurva till dig. Liksom. Ja. Kan du tänka dig att du hamnar, vi säger den här raka delen först. Ja. Och sen så faller vi ner där lite. Och sen så hittar vi vinkeln. Du behöver inte hitta speciellt mycket vinkel. Du vet bara den här lilla 3 grader. Alltså det stör mig inte, men det är väldigt mycket att tänka på, känns det som. Ja, jättemycket. Du får ha mycket text på styrtappen nu. Ja, precis. Ja, påminnar. Så. För du hade också en grym droppskillnad. Ja. Som innan. Ja, för mycket nästa. Alltså. Ja, det beror på vem som... Ja. Beror på åskådaren. Ja. Ja. Men i det här läget, nu är det 1 centimeter högre. Styret är upp, reglagen ner. Ja. Sadeln tiltad. Tiltningen gör vi ju då för att vi ska försöka ge dig en chans att rotera och kunna lita på sadeln. Ja. Sadeln är helt ypperlig. Mm. Men man vill bara ge den mer chans till att fungera ännu bättre. Mm. Och så länge du kommer ut, nu när du sitter här på 0,50 watt, så kan du säkert, om man ändrar den här alltså de vinklarna vi har försökt ändra, så kan du nog uppleva att du får väldigt mycket mer tryck på händer. Mest intressant med vad du, hur du agerar på cykeln, det är ju faktiskt att du kan ändra dina vinklar. Ja. Du är inte fast i ett, även om du som nu sa att du hade cyklat nu sedan Jesus gick på vattnet. Att du är liksom inte fast i en rörelse. Nej. Du kommer säkert tillbaka till den när du börjar bli trött eller kompensera eller vad du nu vill göra. Absolut, det gör ju de flesta. Ja. Men det känns inte, och du har ändå fortfarande inte blivit så här så att du har skrikit rätt ut för klossplaceringen. Nej. Nu när vi ändrar någonting. Nu har vi fortfarande inte riktigt dubbelkollat vad du är i längsled. Nej. Alltså setback. Nej. Det ska vi också göra lite till. Vi ska se hur det ser ut bakifrån med bredden. Alltså Q-faktor. Ja.
Om du tänker att du inte blir, att du tänker bara att du ska bara ut och cykla till glasskiosken typ. Ja. Du ska inte leta något annat mål idag. Nej. Där. Om du ser dig själv nu igen och du bara skulle tänka att Jag ser inte så här. Men det är som så här mycket, jag känner. Vad känns annorlunda liksom i Alltså det känns mer. Ja, det är just nu känns det spontant som att jag har mer tyngd på reglagen. Ja. Men det känns också mycket mer avslappnad i ryggen. Att den här positionen, det känns direkt som att när jag gör så, då känner jag direkt att det spänner lite mer i ländryggen. Mm. Men det här känns ju mer. Men du sitter heller inte i det här läget för att du troligtvis inte alltså, orkar koppla på fram. Utan du sitter här för att du har vant dig vid. Ja. Ja. Och sen känns det också som att det är. Om jag sitter så här så känns det ganska jobbigt med nacken och hålla upp den så här. Mm. Kommer jag ner här? Jo, det är lite vi kollade där inne. Ja, att du får här, en mer avslappnad vinkel. Precis. Mycket mer avslappnad. Du får en rörelsemån till som inte fanns innan. Ja. Du tänker att vi har. Om man då kan tänka att man stretchar lite. Ja. I det här läget. Nu har vi gjort ganska mycket ändringar i min värld. Jag tänkte så här, men nej, han kommer säga att det ser bra ut. Vi behöver inte göra någonting, men det har varit ganska mycket. Vi har, ja, men berätta lite, vad har vi gjort med min cykel och med mig nu, lite snabbt. Vi har försökt att, med dig så har vi försökt att ändra lite vinklar. Få lite mer rörelse mellan skulderblad, koppla på säte. Vi har flyttat klossar. Vi har så att klossarna kommer mer bak. Skorna mer ut från veven. Vi har adderat en spacer på 1 mm per sida. Vi har sänkt sadeln. Vi har inte rört sadeln i längsled, vi har tiltat den. Vi har höjt styret 1 cm och vi har roterat upp styret och ner i glaset. Vad är målet nu? Vad är det vi ska åstadkomma? Vad ska hända med mig på cykeln nu? Det är att du ska få en FTP på 400 nästa vecka. Sådär! Precis. Nej, målsättningen är ju att vi ska försöka få dig att bli mindre, skjuta mindre ryck. Koppla på säte, få mer, mindre problem med nacken förhoppningsvis. Inte domna i händer, nå reglagen och försöka undvika hörnpositionen med rak arm. Kommer det här också påverka min hållning i resten av livet? Kommer jag vara mer upprätt eller kommer jag, för jag är lite så här banan. Man kan nog tänka sig att om det påverkar någonting så är det för att du är mer medveten. Ja. Ja. Okay. Mm. Och det du kanske gör vid sidan av cykeln. Spännande. Ja. Mm. Och vad kommer jag uppleva nu när jag är ute och cyklar då? Hur kommer det vara för mig? Kommer jag vara... Det kommer att kännas för jävligt ett tag. Nej, men det kommer nog inte kännas jättebra idag. Nej. Absolut inte. Det kommer att ta ett antal timmar, tror jag. Jag tror vissa saker kommer att kännas bättre direkt. Och vissa saker kommer att bli lite bökigare att komma in i. Mm. Vanans makt. Och när du kommer att bli trött, om du kör ett längre pass, ett mer intensivt pass, vad det nu kan vara, så kommer du definitivt att falla tillbaka till dina, kan jag få kalla det så, gamla synder. Men över tid att man kan börja ändra vinklar, man börjar ändra så att vissa saker ändå blir bättre. Alltså hur långt man kommer i positionen hänger ju ofta ihop med den som cyklar. Så. Jag tänkte att min nästa runda skulle vara att jag skulle ta tåget till Mariestad och cykla hem därifrån, men det är 20 mil. Mm. Är det en dålig idé när vi har gjort så mycket förändringar? Tänk på att det ska vara nordvind bara. Ja. Ja. Nej, jag tror det skulle vara rätt dåligt. Ja. Precis. Det är som att göra bikefit dagen innan bättre. Ja, precis. Men rent generellt sett, varför ska man göra en bikefit? Ja, det fyller min kassa. Nej, vad ska jag? Nej, egentligen bikefit skulle man nog, man ska nog egentligen säga att alltså målet med bikefit är ju lite vad man själv har för mål eller bekymmer. Så kan man ju säga. Poängen är ju den här delen av att man vill få bort diskomfort. Eller jag vill bli mer aero, eller jag vill alltså få ut mer effekt av det jag har. Kommer inte bli starkare av en bikefit. Du har vad du har när du kommer in i porten och du lämnar med samma. Men om vi har en högre FTP eller vad vi nu kan få ut, så är det bara för att vi får ut mer av det du redan har. Så förhoppningsvis så blir man alltså effektivare och man har mindre problem och det blir roligare att cykla. Och en del av att vi, det som vi inte riktigt tog upp innan, det är att vi kanske då förändrar lite viktbalans på cykeln. Att
cykelupplevelsen blir annorlunda. Alltså att det blir trevligare att cykla över tid. Och förhoppningsvis att om man gick tillbaka till sin gamla position efter ett år så skulle det kännas för jävligt. Mm. Coolt.